Så här är det va. Nu har det ju varit val och allting. Och allting är äntligen klart. Vi har regering och allting. Och jag tänker på det här med att vara en vilde i riksdagen. De har ju skött det här med vildarna i riksdagen väldigt, väldigt dåligt genom åren tycker jag. För vi har haft många vildar som har kommit och gått. Och nu har i alla fall den här kvinnan, Amina Kakabave, hon har gått. Och det är väl tur det, för hon ställde ju bara till det här i Sverige. Men så här är det va. Vi väljer då vilka personer som ska bli riksdagsledamöter. Och vi väljer parti också. Så till exempel då om Anna Karlsson sitter för Moderaterna och är högst upp på listan, säger vi. Anna Karlsson är bara ett namn som jag hittat på, så lägg inte någon större vikt över det. Anna Karlsson blir ju då ikryssad på Moderaternas sida. Anna Karlsson blir ju då ikryssad på Moderaternas riksdagslapp som vi ska lägga i ett kuvert och i en valurna. Anna Karlsson tycker det är trevligt att få sitta i riksdagen, ty då tjänar hon jättemycket pengar. Sen är det ju på det här viset då att sen kanske Anna Karlsson, hon blir alltså missnöjd med någonting. Jag vet inte vad det skulle kunna vara som hon blir missnöjd med. Hon borde ju inte bli missnöjd med någonting egentligen, för hon sitter ju i riksdagen och tjänar hur mycket pengar som helst. Men hon blir missnöjd. Hon går ur partiet, för hon kommer inte överens med partiledningen. Hon blir en politisk vilde. Då får hon fortfarande då sitta kvar i riksdagen. Partilös. Precis som vi har statslösa människor som faktiskt bor här i Sverige. Hon får sitta där. Hon tillhör inte Moderaterna eller något annat parti. Hon sitter där fullkomligt partilös och kan styra och ställa och manipulera precis hur hon vill, vilket ju vi har sett då har hänt också. Men då anser jag som så här att det borde ju faktiskt tas lite ansvar av vem det nu är som bestämmer i riksdagen. Om det är talmannen som skulle kunna bestämma detta, så hade ju det faktiskt varit jättebra. Vår kära talman. Och då anser jag som så här att Anna Karlsson, hon har då alltså blivit partilös. Hon är en så kallad politisk vilde. Och eftersom hon då har liksom blivit en politisk vilde och gått ur partiet och sitter partilös, så tycker jag att det enda rätta vore väl att Anna Karlsson får sluta sin tjänst i riksdagen. Eftersom vi som har röstat då, vi har ju röstat då kanske på Moderaterna och vill ha Anna Karlsson i riksdagen för Moderaterna. Vi har inte röstat för att vi ska ha Anna Karlsson partilös i riksdagen. Och Sverige är ju faktiskt ingen anarki. Inte än i alla fall. Så att då, eftersom att Anna Karlsson som sitter som riksdagsledamot på nummer ett på partiblanketten, eller vad det nu, valsedeln kan vi säga då, heter det ju. Ja. Då tycker jag att om nu Anna Karlsson blir partilös politisk vilde, så tycker jag att det borde vidtagas åtgärder så att de här politiska vildarna som är partilösa, de ska få bli entledigade ifrån sina tjänster. Jag vet inte om detta är någonting som talmannen skulle kunna bestämma, eller om de har någon speciell personalchef som skulle kunna bestämma detta, va? Men Anna Karlsson, som tidigare tillhörde Moderaterna och som numera är partilös politisk vilde, hon har ju blivit vald som moderat och ikryssad på en valsedel, heter det ju. Och sen så blir hon partilös politisk vilde. Då bör inte en politisk vilde som Anna Karlsson då till exempel, hon ska absolut inte få sitta kvar i riksdagen partilös, utan hon ska ju då entledigas från sitt arbete. Och då är det nummer två på listan på den valsedeln. Vi kan säga att det är en man denna gången så det blir rättvist, så inte PK-folket får fnatt. Då är det
Björn Olofsson kan vi kalla honom för. Han är nummer 2 på Moderaternas valsedel. Då blir det ju nummer 2, Björn Olofsson, som får ta den riksdagsplatsen som Anna Karlsson för Moderaterna hade. Eftersom hon nu är då politisk vilde och inte längre tillhör Moderaterna, så ska hon inte heller sitta i riksdagen. Utan då ska nummer 2 få ta Anna Karlssons plats i riksdagen. Skulle det nu bli så mot all förmodan att Björn Olofsson efter en vecka tycker att han också vill bli politisk vilde, ja då ska han också bli entledigad från sitt arbete och inte få uppta en riksdagsplats partilös, eftersom det är ju inte det vi har röstat på. Då är det nummer 3 på listan, på valsedeln heter det ju, som ska få inta den platsen som tidigare då Anna Karlsson och Björn Olofsson hade för Moderaterna i riksdagen. Så enkelt är det. Det behöver inte vara några krusiduller med det. Det är hur enkelt som helst. Eftersom vi inte har röstat för partilösa före detta moderater eller andra partier som ska bli partilösa vildare då, va? Så ska det gå i turordning. När nummer 1 försvinner så ska nummer 2 få ta den platsen som står på valsedeln. Är det då att nummer 2 blir politisk vilde? Ja, då är det väl inte svårare än att nummer 3, 4, 5 och så vidare får ta den platsen. Det blir en bra successionsordning. Men, och det är då istället för att låta politiska vildar som vi inte har röstat på sitta i riksdagen. För det är mer demokratiskt att göra så. Tack för mig. Hej då.